Jag är Gabriel Sundström och jag spelar i Chaosphere sedan 2013. Jag har använt impulsresponser mycket i gitarrig. Hörde ljuden mellan låda och impulsresponsen, så jag hörde inte alls någon skillnad vad som var riktigt och digitalt. Den här teknologin nu kommer att göra det väldigt enkelt för mig att göra inspelningar hemma, demos och sånt där. Jag skriver själv mycket musik hemma, så där är det mycket skönt att använda när man bor till exempel i en lägenhet eller någonting.